Stefan och Anis är grymma. De har ju varit borta ett tag, men de är jätteduktiga sångerskor och det handlar bara om att ta dem tillbaka. Det är som vilken idrottsgymnast som helst eller fotbollsspelare. Har man inte spelat på 6 år så kan man vara lite ringrostig. Men jag har ingen tvekan om att de kommer komma tillbaka och vara skitbra. Fan vad jag har försökt att nå dig. Jag har ringt hela morgonen. Jag bodde på amerikanska numret. Vad är tjejerna? Nej, men tjejerna, jag tänkte möta upp dem. Jag vågar inte ta hit dem om Anders är sjuk. Du är ju vaccinerad, det är ju inte dem. Nej, just det. Nu är det samma dag. Jag har stängt mig in i en slags karantän. Och här nere bor jag. Men så är det. Men det är inget bra att träffa mig. I alla standarder. Hur fan gör? Vi står här på ditt kontor. Vi saknar dig. Vi tittar ut över den här vackra viken och ser ditt båthus och kan inte tro att du väljer det lilla huset istället för dina 1000 kvadrat. Over. Därför att jag tänkte inte smitta er med den här grisinfluensan jag har fått. Over. Andreas och jag har ju varit med ganska länge som låtskrivare och producenter. Nu är närmare liksom 20 år. Vi är tre konstnärer, eller tre liksom såna franska köksmästare som lagat till en fantastisk supé. Den smakar väldigt gott, men det ser ut som ett helvete i köket när de är klara. Vi skulle ju avbelasta varandra, men nu har det mer blivit att Anders och Andreas står enbart för musiken och jag får alla andra apor på axlarna. Om jag säger att det här får du ta tag i, Anders, så går det ändå runt ett varv och så hamnar det på mitt bord i alla fall. Så att jag har insett nu att de sköter musiken, sen får jag ta hand om precis allt annat. Så fort jag inte får göra musik eller hålla på med musik i någon slags form, alltså du vet, jag dör sakta inombords. Hur ofta tror du Anders sitter där och äter en macka? Roger, Ove, var är det någonstans, Ove? Oj, där var någonting konstigt. Vad är det där? Och det var en hundbajs. Oj. Vi är på ingång. Anders, du hade missat en hundbajs. Du hade missat... Stående till fästet, jag vinkar till er. Där! Har du mössa på det? Over. Ja, men han menar allvar alltså. Du menar allvar, du bor här inne, i båthuset. Jag tror att vi går, men vad kul att se dig, hörru. Nej, men seriöst, hur ska vi lösa hela det här? Alltså, vi gör så här, vi åker inte med, vi tar ett möte med tjejerna, vi har massor att göra. Jag har en låt kanske, eventuellt. Har du några låtar? Har du ens börjat snickra? Jag har massa låtar, jag ska spela dem sen. Ja, vi tar tjuren vid hornen och så får du kurera det. Vi kanske behöver lite hjälp med att skriva låtar, eller klarar ni det själva? Hinner ni? Jag klarar det själv. Du ska inte ta in någon hjälp. Over. Den här lilla ser livsfarlig ut. Vad är det för ras? Over. Gå och ta busarna efter. Gå och ta busarna efter. Ta andra busarna. Love you, man. Bro.